En podcast från Aftonbladet. Programmet presenteras av Prisjakt. Jämför produkter, priser och butiker. Jämför Det kommer nya uppgifter om skjutningar och gripanden kopplade till den våldsvåg som har skakat Sverige under hösten. Kan de senaste händelserna stoppa det eskalerande våldet? Männen ska ha gripits i en bil på väg till den tunisiska kuststaden Hamamet. I bosnien Herzegovinas huvudstad Sarajevo har en svensk man med kopplingar till det kriminella Foxtrot-nätverket skjutits ihjäl. Ja, det har hänt mycket kring de personer som har haft viktiga positioner i den upptrappade konflikten inom det kriminella nätverket Foxtrot. Personer som alltså har varit inblandade i den uppmärksammade splittringen som uppges vara bakgrunden till dödsskjutningarna och explosionerna kring Stockholm och Uppsala. En efter en har gripits, och under tisdags eftermiddag sköts en man till döds i Sarajevo i bosnien herzegovina Enligt uppgifter till Aftonbladet hade mannen kopplingar till Foxtrott. Det pratas om nya allianser mellan tidigare fiender och sprickor mellan forna kumpaner. Knäckfrågan som många ställer sig är var befinner sig Foxtrots eftersökta ledare Rawa Majid, den kurdiska räven? Det ska vi prata om i dagens Aftonbladet Daily. Jag heter Ellen Lundström. Med mig i studion har jag Erik Melin som är krimreporter här på Aftonbladet. Erik, vad tänker du om den senaste tidens utveckling kopplat till de kriminella nätverken som du har bevakat? Eh, jo, men den senaste tiden, eller ett par veckor i alla fall har jag varit lugnare sett utifrån mitt bevakningsområde sett till i alla fall vad som har hänt i Sverige. Eh, men samtidigt har ju ganska mycket saker hänt om man säger på den internationella arenan. Det har varit flera gripanden som är kopplade till den här konflikten som vi ser i, i samhället och så sent som i tisdags så var det ju ett mord i Bosnien som kopplas till detta också. Ja, för under några veckor så var det ju som att det var nya dåd varje dag och nu har det varit lite lugnare. Har vi någon bild om varför det är så just för tillfället? Eh, när vi kanske inte har någon helt entydig bild men när man pratar med poliser och så så säger de att konflikter av den här typen i kriminella miljöer, det här är ju inte den första liksom, som finns, det har ju funnits andra historiskt sett, Då, att det ofta går i vågor med intensiva perioder och sen kan det bli lugnare perioder ibland. Samtidigt så finns det information om att det finns en slags liksom, trötthet eller sådär på, på båda sidor av den här konflikten. En trötthet mot våldet och någon slags ifrågasättande av det här liksom hämndbegäret som, som båda sidorna drivs av egentligen, enligt våra uppgifter då Det har ju bland annat tidigare rapporterats om att kriminella ska ha haft ett liksom internt hemligt möte på den här Ismail Abdos sida i konflikten och att man då varit liksom trötta på hur Rawa Majid har skött sina kriminella liksom affärer och så men samma trötthet ska också finna, finnas på Abdos sida, just gentemot hans liksom, starka hämndbegär, liksom, att han liksom, verkar vilja göra vad som helst för att liksom, få, få, få utkräva sin hämnd. Eh, enligt, enligt våra uppgifter då, vad, vad vi har fått höra. Och som du var inne på, när vi spelar in det här så är det ju onsdag förmiddag och den senaste händelsen som vi på Aftonbladet har rapporterat om är att en man har skjutits ihjäl i Sarajevo. Och enligt uppgifter då till Aftonbladet har han kopplingar till det kriminella nätverket Foxrott. Vem är det? Nej, men det är en man som är i 30-årsåldern som, han sköts ihjäl då i, i Bosnien när två personer, svartklädda personer kom på en moped och öppnade eld utanför ett bostadshus i Sarajevo. Eh, och han, i, den mördade mannen då, är en känd nätverkskriminell i Sverige med kopplingar till både Bronätverket i, i Stockholm och även direkt till Foxtrot. Han ska bland annat då ha varit inblandad i en händelse tidigare i höstas som kopplas till hela den här våldsspiralen. Det var en skjutning vid ett café i Istanbul en grupp personer besköts då på det här kaféet och besvarade elden och de personerna då som befann sig på kaféet och besvarade elden kunde senare gripas och han var en av de personerna då men släpptes i ett senare skede. Och det har ju skett en rad gripanden som tros vara riktade mot nätverkets ledare, Ravamajids krets. Kan du berätta mer om det? Ja, men vi har dels de här då fem svenska männen som greps i Tunisien efter att polis hittade narkotika och vapen i ett fordon som de stoppade. Och de här fem männen tillhör Rawa Majids sida i den här större konflikten. Och framförallt tre av männen har liksom haft en slags ledande roll i Bronätverket och hela det nätverket har ju varit liksom Rawa Majids nära anförtrogna och allierade på, i Sverige. Då. De har använt som, som utförare då för att begå olika typer av brott. Och, men vid sidan om, om Tunisien då så har vi också eh, förra veckan en 37-årig man som greps i, i Serbien och han pekas av polis ut för att vara en slags eh, vapenchef eller organisatör för vapen just för Foxtrot-nätverket. och anses också ha varit eh, högt uppsatt i, i nätverket då enligt eh, Aftonbladets uppgifter. Och hur kan alla de här händelserna påverka Rava Majids ledarskap? Ja, men så vitt vi vet han är fortfarande ledare för Foxtrot men han syns inte till just för stunden vilket andra i nätverket gör Vilket också eh, poliser har noterat eh, Vilket vi då på Aftonbladet har noterat Till exempel finns ju då den här personen som heter Mustafa Aljiburi som Aftonbladet har skrivit om Som ibland kallas Benzema eh, Han var ju en av dem tillsammans med folk från Bronätverket som höll någon slags presskonferens eller vad man ska säga på Instagram, De, någon livesändning som har blivit omskriven. Och han pekas ju ut av polis för att vara en person som skulle kunna ta över om eh, Rawa skulle försvinna. Men i, i nuläget så, så går det inte att säga att han är försvunnen utan det är bara det att han har inte synts till på ett tag. Men var kan Rawa Majid vara någonstans just nu? Eh, det korta svaret är att vi inte vet. och av vad vi kan utläsa från källor inom polisen så är det inte heller så många där om ens någon, men i alla fall i så fall få som vet det. Det senaste egentliga spåret är uppgiften om att han ska ha gripits i Iran i början av oktober. Och efter det går uppgifterna isär. Att han släppts, att han fortfarande är i förvar, att han är i ett annat land. Och... Det finns påståenden om att han ska ha gjort vissa uttalanden. Dels ett röstmeddelande efter det här gripandet i Iran som påstås vara han. Att han säger att han är fri och så vidare. Och också uppgifter om eh, något slags signalmeddelande som spreds liksom i sociala medier. Att han skulle vara tillbaka och så. Men, men inget av det här har ju kunnat bekräftas utan får väl betecknas som lösa uppgifter i nuläget. Men även innan det här skedde då eller som det påstås har skett i Iran med det här gripandet så fanns det uppgifter om att han ska känns sig väldigt pressad i, i Turkiet och därför flydde landet. Och ja, Sett till vad som har hänt nu de, den sista tiden så kan man ju tänka sig att den situationen fortfarande pågår för honom. Och vad görs nu för att fånga honom? Polisen har ju både en nationell särskild händelse och Stockholmspolisen har en särskild händelse som särskilt syftar till att eh, arbeta mot organiserad brottslighet och särskilt då med fokus på konflikten som just nu råder. Så att mycket resurser läggs ju på detta och exakt vad som görs eh, är ju inte alltid saker som nås av oss. Men att man har koll på olika aktörer även utomlands har ju blivit tydligt eh, sett till vilka källuppgifter som kommer in till oss från olika typer av källor. Snart ska vi prata mer om hur de senaste händelserna kan påverka det svenska gängvåldet framöver. Aftonbladet Daily är strax tillbaka. I morgon är det äntligen Serie A. Bologna-Lazio. Favorit är Bologna till 2,55 gånger pengarna. Och kom ihåg, kolla fakta, statistik och schyssta odds på unibet.se för den här och många andra matcher. Unibet, av spelare för spelare. För dig över 18 år, stödlinjen.se. Ciao! Want flexibility? Take yoga. Want flexibility with your health insurance? Check out United Healthcare Insurance Plans. Underwritten by Golden Rule Insurance Company, they offer flexible, budget friendly medical, dental, and vision coverage that may be right for you. More at uh1.com. Den sidan i konflikten som tillhör Ismail Abdo, som även har kallats för Jordgubben anses nu vara den starkare i den uppmärksammade konflikten med det kriminella nätverket Foxtrot, enligt polisen. Vad är orsaken till det, Erik? Nej, men först och främst ska man väl säga att det här är då uppgifter till Aftonbladet. Det är ju ingenting som polisen går ut och kommenterar liksom rakt ut så. Men eh, vi vet ju att det är så och orsaken är att fler nätverk och olika typer av kriminella aktörer har valt att ställa sig på Ismail Abdos sida i den här konflikten. Och eh, det, det är ju en väldigt rör, rörig och rörlig situation eh, så att det kan ju snabbt ändras. Och det finns också många nätverk i Stockholms kriminella miljö då som man inte riktigt vet vilka sida de har valt att ställa sig på. Om man ens har gjort det eller om man försöker hålla sig utanför på olika sätt Vad är anledningen till att fler vill ställa sig på hans sida? Nej men det är ju som vad vi då vet via uppgifter från polisen då Så är det ju för att man bedömer, i kriminella då miljöer att man bedömer att Ismail Abdo redan är den starkare parten Och att man då väljer att ta den starkare sida Det är det ena spåret, alternativ två då är är, eller spår 2 är att man liksom ser andra typer av fördelar Det kan ju ha till exempel med sin, just sin specifika brottsliga verksamhet att göra narkotikaförsäljning och så vidare. Att just den skulle gynnas av att man tar just den eller den andra sidan i konflikten. Och Vad är det som egentligen säger att den ena eller andra sidan är starkare? Men det har ju med de allierade och den styrka det innebär att göra. För i längden betyder ju det mer våldskapital och kraft vilket gör att man kan ta kontroll över fler delar av kakan som är en narkotikamarknad i framförallt Stockholm men även ute i landet sådär. Och det här är ju två sidor som helt vill sluta den andra och därmed ta kontroll över stora delar av just den här marknaden. Och Aftonbladet har ju fått uppgifter om att det har skapats nya allianser. Kan du berätta om dem? Mm, ja men det stämmer och det som framförallt dyker ut där i ju att det finns uppgifter om att eh, Abdo ska ha fått en ganska oväntad partner i Mikael Tinesos. Alltså ledaren för Dalennätverket eh, Han var ju tidigare den ena parten i den första våldsvågen i vintras eh, Där Rawa Majid och folk stod, stod på motståndarsidan eller man ska säga Sen har det varit tyst eh, kring Dalen-nätverket och eh, Mikael Tinesos eh, från, eh, från någonstans i våras där vilket även polisen liksom säger öppet sådär. Men att man har uppgifter inom polismyndigheten då att han ska ha beklagat sorgen för Ismail Abdo efter att eh, Abdos mamma sköts ihjäl i början av september i Uppsala. Vilket ju var eh, del av starten för den här nya våldsvågen om man ska säga. Och vid sidan om, om Dalen och Mikael Tinesos kan man ju då också nämna att polisen bedömer att eh, nätverkets allierade från tidigare konflikter och är potentiella allierade i den här nya konflikten. Och Det skulle i så fall bland annat handla om Vårbynätverket och Bandidos. Och du, Erik, du har ju bevakat gängkriminaliteten under en längre tid. Men hur skulle du säga att allt det här som nu har hänt kan påverka Foxtrot-nätverkets framfart? Det är ju tidigt att säga, men vi har ju sett flera gripanden av högt uppsatta i nätverket. Och det vore ju konstigt om inte det påverkar nätverkets kraft och styrka åtminstone i det kortare perspektivet Men på längre sikt är det ju såklart svårare att säga för att man kan ju såklart alltid ersätta personer och sådär i det längre perspektivet Vad skulle du säga är det som motarbetar dem mest just nu? Det är två spår skulle jag säga Äh, gripen av polis i ett flertal äh, länder samt motståndarsidan som försöker och även lyckas att komma åt dem. Äh, men det senare får ju också sägas åt motsatta hållet. Alltså att Foxtrot och Rawa Majid lyckas ju också med att komma åt liksom, folk och anhöriga som man nu går efter på Abdosidan. Äh, men allt detta sammantaget påverkar ju såklart äh, eller sannolikt då nätverkets styrka att organisera narkotikasmuggling och försäljning samt också att re rekrytera unga. Och kring rekryteringen av unga så har ju eh, cero nätverket i Jordbro varit viktiga och de anses ju nu tillhöra Ismail Abdos sida. Och på den sidan eh, som fortfarande liksom står med Ravamaid finns ju Bronätverket. nätverket och kopplat till dem finns ett musikkollektiv vars olika låtar och musikvideor liksom riktar sig till unga personer, att man försöker få in liksom, unga personer den vägen. Flera av de viktiga personerna i det musikkollektivet, till lika Bronätverket då var ju några av dem som greps i Tunisien. Och eh, en av hans viktigaste samarbetspartners i Sverige, eh, en organisatör som i Aftonbladet har kallats Greven, har nyss dömts till ett långt fängelsestraff. Okej, okay. och ehm med de här händelserna, T tror du att vi kan vänta oss att det blir lugnare i Sverige nu framöver? Eh, det kan nog dämpa konflikten till viss del. Samtidigt finns det uppgifter som pekar på att de här två sidorna båda drivs av ett stort hembegär och att man inte nöjer sig förrän man liksom når fram med sina mål, det vill säga att komma åt ledaren på den andra sidan, antingen direkt eller indirekt då via, via anhöriga sådär. Så även om det dämpas i perioder och går upp och ner som även polisen är inne på så kommer den här konflikten sannolikt att fortgå under en tid framöver, vilket även polisen har med i sina bedömningar enligt vad vi har fått höra då. Och vi har ju tidigare pratat om Rawa Majid och att det är oklart vart han är och sådär. Men kan det här innebära slutet för Foxtrot nätverkets ledare? Det är nog omöjligt att säga helt klart. Ingen vet helt och hållet. En källa uttryckte sig så här nyligen efter den här uppmärksammade Instagram-sändningen. Så länge han inte visar livstecken på sociala medier eller visar upp sig kan man fråga sig om han är ute ur spelet. Man får ta med det i beräkningen. Sa då den här källan. Men för att sammanfatta allt det vi har pratat om så finns det ju sju punkter som ligger i den negativa vågskålen för Rawa Sist här, aftonbådets krimreporter Erik Melin. Jag heter Ellen Lundström, och du har lyssnat på Daily. Cool fact: A crocodile can't stick out its tongue. Also, you can get health insurance for a month or just under a year in some states. United Healthcare short-term insurance plans, underwritten by Golden Rule Insurance Company, offer flexible, budget-friendly coverage for you. Learn more at uh1.com. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K Samuelsson. Djupt andetag. Och så sänker du räntan. Jämför lån idag på tubaro.com.